Upiv na marsugufira, en galton breda, eren an ording sam anvens for at illustrera normal fördelning, jag har klistrat in normal fördelning här så att ni ser också. Okej. Så gör man, kulor släpps ner och ändrar riktning genom att passera ett antal spikar som ni ser här nu då. Så har vi fack 1, 2, 3, 4 till 16 här nu då. Därför är det 8 här nu då. Vid ett experiment släpptes 1478 kulor ner i en galton bredda med 16 fack. Ja, 16 var det. I fack 6 hamnade 136 kulor. I 7 hamnade 223 kulor. Och i fack 8 hamnade 281 kulor. Hur många kulor bör ha hamnat i fack 5? Så vi är intresserade i den här facket då. Men om jag skulle göra så här. Att om jag ska göra en ungefär. Som den som vi har på bilden där. Så. Som vi har här. Så. Då ser jag att det här är hälften. Så. Och. Om jag skulle kunna. Ser ni när jag gör så här. Den här. Ja, ah, nej, ni ser inte det. Kanske det är bättre med den här. Okej, om jag gör så. Och sen om jag kan få röd då. Och sen här då. Två där. Därför de här är lika långa. Den där är lika lång där. Och resten är en annan. Okej. Då är vi intresserade med den gula och den röda. I gula. Det motsvarar här 34,6 och den röda är 13,6%. Så, nej, 34,1. Fel, 34,1%. Okej. Nu är vi, vet vi att 13,6% av totala då, vad blir det, 1478 kulor stycken hamnade i röda facket här. Så om vi kan, om vi vet vad det är, det, hur många är det, så kan vi kunna räkna också de som hamnar i fack 5. Så 0,136 multiplicerar med 1478. Då fick jag? Då fick jag cirka 201. 201 är lite extra, men 201 skriver stycken. Det vill säga, om i sexan, fack 6, hamnade 136, så har vi 201. Så tar jag med 136. 201, så tar vi 136, så fick vi 65 stycken kulor.